Hos en som många har efterfrågat faktiskt ett garagebesök hos. Och det är Rafael Akbari. Och han har ju en rätt välkänd bil inom svensk drifting. Som, ja det, alltså det är nog en av de mer välbyggda driftsuprorna i Sverige i alla fall. I Europa finns det väldigt många supror, så där säger jag inget. Men i svensk drifting så är det de mest välbyggda supran i alla fall. Så vi låter Rafael prata om hans väg till hur han började med drifting och vad tankarna är med den här bilen. Tja! Tjena, det är jag som Rafael då. Här har ni bilen som jag köpte förra året. Vi har den mars-april någon gång. Så ja, det är inte alla som får tillgång att kunna köpa en sån här bil, färdig bil. Det är en jävla bra möjlighet att få det. Så det är jävligt nöjd, glad och nöjd i alla fall. Bra på det, steget från Volvo till Supra istället. Det är ett stort steg. Det är ett stort jävla steg. Fan. Jag är jävligt nöjd. Bilbyggaren var? Jesper Fager då, som var. Ja. Alla vet honom. Ja. Han som har byggt vid, han och Emanuel. De har gjort ett jävligt bra jobb. De höll väl på rätt länge att bygga den här bilen? Uppdaterade och... Ja, massa. Han hade den nästan i 5 år tror jag, han med bilen. Så de har bytt fram och tillbaka en massa grejer, testat, så nu är det ett vinnande koncept, man kan säga så. Ja. Perfekt recept för att köra SM, alla har. Så att... Ja, vad det? Du tappar batteriet. Ja, det är lugnt. Ja, take your time, som man säger. Ja. Nej, men planer. Vad ska du köra i år, bara liksom bara ha kul? Eller? Ja, i år börjar jag lära känna bilen. För egentligen vill jag börja köra Sverigecupen, men jag har fan inte råd för att köra det. Det blir nog bara show och lära känna bilen så mycket som möjligt, bara köra. Mm, för du har ju rätt mycket häst i den här. 999. Ja, det är det som är så snopet, 999. Ja, det... Så vi kan ju inte skriva 1000. Nej, det kan så det är därför det stod 999 i beskrivningen här, gott folk. Ja, det ska vara det. Nej, men det kostar ju som fan att köra och just den här driftingen och sånt. Men jag, jobba så att jag kan. Nu har jag köpt in i alla fall 55 däck. Än så länge då borde vi klara mig. Har du köpt in 2,35 då? 2,65 tror jag. 2,65 år? Ja, just för att köra och röka så mycket som möjligt. Ja. Kanske borde du köpa in några 2,35 också. Ja, jag ska ha dem till Hultsfred i sådana fall. Tänk bra. Just för Sverigecupen är ju inte över. Ja, Sverigecupen är ju 2,35, ja. Stämmer. Men jag tänkte testa på Mantorp och förhoppningsvis Grundal också. Mm. Och kanske större upp. Typ de var mest Hultsfred såklart. Ja, Hultsfred är ju liksom en väldigt teknisk och bra bana att lära sig på. För jag vet många som har börjat där och sen kommit till Mantorp och tyckte det är jättelätt. Ja, det är så. Sen kanske inte de hade 1000 häst, men... Nej, precis. Men det är ju kul att känna, se hur det känns att köra så sån bil på Mantorp. Jo, man vet ju när Fager körde den här bilen, det gick ju fort, alltså det var ju helt galen hastighet. Helt sjukt. Och då är det ju inte, ska vi prata lite om väghållningen i den här bilen, stötdämpare och allt sånt där. Ja, BC Racing sitter det på, värstingarna, jag kommer inte ihåg exakt vad de hette, men det var de värsta i alla fall. Jävligt bra grejer. Sen ja, White Star fram och sen Jap Speed bak. Mm. Så det är jävligt god känsla just i Supra och så. Ska vi hissa upp och kolla hur det ser ut här under? Plocka av ett hjul.
Ja, vi kan man se allting här uppifrån. Ser man allt här uppifrån? Nästan allt. Ja, här har ni förresten. Behöver inte hissa upp bilen. Här har ni här fullt WiseFab. Är det första generations WiseFab som sitter på? Ja, det är första generations. Ja. Då måste det vara lite rostigt ändå. Ser det fulla hubb, stav och allting. Sitter du för bromsar på? Det var en J-spec-bromsar tror jag satt på. Inga värstingar eller inte. Men det du ju gott och väl faktiskt. Ja, alltså funktion för... Ja, vad säger man? Precis. Det en bromsar rätt kraftigt. Då. Vad sa du? Det var japp-speed i bak? Eller J-spec. J-spec i bak? Upphängningen då? Ja, det är en japp-speed. Ja. Ja, just det. Så då. Och BC-racing här också. BC-racing där bak med, ja. Är det gasdämpare? Nej, jag tror... Eller? Det tror jag inte vad det är. Det är på olja eller så. En oljedämpare? Olja. Det är sådana behållare tror jag sitter. Ja, men det gör det här. Ja, där. Precis. Vad är det för diff på den här bilen? Fan heter den TRD LSD... Diff heter den. Det är något i Supra i alla fall. Jag tror att det är... TRD, LSD, något sånt där. Det är någon dyr jävla diff i alla fall. Jag vet inte exakt vad det är för utväxling någonting på den än så länge jag håller. Men hur känns det att gå från alltså en... jag vet inte, du hade ett full TXR-bakvagn på din 740. Ja, precis. Hur känns det att gå från Torsendiff till en sån här bil? Ja, man känner vilken hastighet man kommer upp i den i alla fall. Direkt. Ja. Det är en jättestor känsla. Eller skillnad om man säger så. När man hoppar över från Volvo till den här. Och känner på den här. Plus att det är lite mycket hästar i den. Och du var rätt tung på foten, kom man ihåg på Ulsö också. Det fanns typ ett läge. Det fanns bara ett läge. Bottna bara. Nej, men vad fan det. Första gången jag körde den, jag var ju så nervös och bara, jag ville bara köra. Jag har inte kört på hur länge som helst och jag ville bara testa på bilen. Och då blev det lite för mycket kanske, men... nu vet jag det till nästa gång i alla fall. Jag märkte också att jag gasade lite för mycket. Det blir rätt så. Jo, jag har ju några filmklipp. Vi ska väl försöka, jag ska försöka hitta dem och få in här så får ni se vad vi menar med att det var tungt på foten. Men, men det var ju också det. Första provkörningen med en sån här bil. Alltså, vad, man kan ju förvänta... Det enda man egentligen borde förvänta sig är att det går åt helvete. Men det gjorde det ändå inte. Det var liksom en... Det var en liten walltap som dock inte finns på film. Men det är ju typ lagat här. Ni ser det lite buckligt sådär. Det finns någon bild tror du tog. Ja, jag har ju faktiskt bild har jag. När du ser bara typ, jag vet inte exakt. Men... Du typ glider in i väggen lite. Hulsvre är ju speciellt i första början. Det är ju lite... Första början, alltså, mitt huvud, det var jättekonstigt. Den är farlig. Precis, jag kom in i just in. Jag har inte kört så mycket, jag körde ju Volvo 740 innan. Så jag körde inte alls jättemycket innan. Så jag körde typ Mantop någon gång. Jag körde aldrig, det var första gången jag körde Hulsvre också. Mm. Den körningen. Ja, jag körde den första gången. Så jag har aldrig kört Hulsvre innan. Det var bara Mantra som jag köpt två gånger. Ja, precis. Både halva och hela banan, om man säger så. Mm. Ska vi kolla på motorn lite, tycker jag? Ja, då. Ska ni få se de här berömda 999 hästarna? 900 pollar här. Ligger här inne. Här har ni. Extremt välbyggt. Vad är det för motorspex på den här? Kan du det i huvudet, eller...? Jag har pluggat på mig lite detta. Du har gjort det? Ja, den är 3 liters 2 i Z. Den är inte uppborrad eller någonting, så jag vet inte allting som sitter i. Kan jag inte ha allt i huvudet. Men Borg Warner EFR 9180 turbo sitter det på. Plenium ISU. Grenar från Sweden Exhaust. Som har byggt grenaret. Sen Precision Westgate. Sen är jag också kant så jättemycket mer. Och sen sitter det Maxi Super Pro, såklart. Ja, värstingkittet där. Precis. För Fager var väl fullsponsrad? Då? Ja. Så det, jag tycker det är jävligt bra sprut, så det, jag håller mig till det. Plus att det är nära för mig också, det är bara 3 mil därifrån. Över 3,5. Ja, det är så pass. Till Riksdagen, så det... Jag har ju fortfarande kontakt med henne, nattesåset, så vi ska in och... Kina på bänken snart, innan... Innan en i alla fall, hoppas jag, någon gång. Ja, ska du ut fyrsiffrigt då, eller? Nej, jag tror jag håller på till 99 faktiskt. En 99. Men har du fler hästkraftinställningar i den, eller? Ja, jag har ju två mappar, så en på
Den stora mappen är på 999 och i motorn är det, så det är 800 på hjulen. Så den andra var på 700 någonting på hjulen. Den har jag kört oftast på guldsfjäll och sånt. Så ja, precis. Det behövs typ inte. Typ som jag fick tips om Jesper var, det behövs inte köra något annat. Det enda han fick byta den gång, den stora mappen, det var Sturup. Det var den enda banan han... Jaha, Sturup på alla ställen. Det var den enda banan han fick. Han var tvungen att köra på den stora mappen. Nej, jag tänkte in och kolla så allting stämmer, så allting ser bra ut. Försöker lära mig lite mer om Maxis och sånt, så jag hoppas man får lite en utbildning om det. Ja, men precis. Så man får lära sig lite själv. Ja, Salomon sitter inte på plats, för jag hade lite problem med det också förra året. Ja, där, just det. Ja, där ska det sitta en sak, ja. Så köpte jag en ny av Christian Erlarsson, fick jag hem den förra, nej, 2 veckor sedan. Först tänkte jag köpa, eller så köpte jag en elservo från, vad heter det, Opel Corsa, vad tror du de heter? Nej, Opel Astra var det nog. Köpte jag en elservo för att vissa tyckte att det funkade bättre, vissa tyckte inte det. Och vissa, sen tänkte jag, fan alltså det, jag hittar ingen plats heller att sätta den på. Då blir det i sådana fall att sätta den där bak. Det blir inte så jättelätt eller att dra slangar och allt sånt. Så jag tänkte, jag ger ett försök till på originalservon. Nu hörde jag mig till Payback, fick bra information om deras olja. Jag tyckte det var lite högre kokpunkt på den och sånt. Så tänkte jag, kan vi testa den deras olja istället? Så fick jag rätt så bra pris. Bara, varför inte, så kan vi testa och se hur det ser ut. Mm. Och hoppas det blir bättre skillnad på det i alla fall, så man slipper ha det här, att det slutar fungera som en körning och sånt. Det är det enda ändringen jag ska göra, byta servo. Det är det enda, som kanske byta oljekyl till servo. Sätta en något liknande i den här stilen, fast fortfarande mindre då. Ja, precis. Ja, där sitter det nog litet, ja. Sitter den liten. Den där var inte kaxig. Den kanske har gjort sitt, när han har haft det här ett tag, det vet man inte heller. Liksom. Ja, så kan det. Det är svårt att veta om det slutar fungera, så någonting har gått sönder. Ja, precis. Det är som en nackdel med... När man köper en färdig bil, man har inte så bra koll på allting. Som min sjukvårdare kunde ju allt i huvudet liksom. Det, ja, precis. Nu blir det så här, måste man höra av sig till Jesper lite eller så, eller sitta och googla som fan. Och verkligen kolla upp allt. Kolla och komma ihåg vad det sitter och det. Det blir lätt att glömma. Mm. Mycket grejer. Så det är, ja. Den där motorn, är det reservmotor eller? Det kommer bli reservmotor, det. Det finns ingen anledning att sälja den. Man vet aldrig, det kan hända vad som helst liksom. Ja. Så jag tänkte, det är lika bra att ha någon sån reservlåda, ja, reservlåda och koppling för alla fall också. Men det är inte Samsonas låda, utan det är, ja, vad heter den, 39 DC. Ja, den där klassiska BMW-lådan, ja, som typ alla kör. Jag köpte den trend, och låg motorn också. Jag har inte lyckats sälja, för att sälja såld på den. Så. Vad är det här? Specialbygge, eller är det bara simpelt, nej, enkelt, för att det ska funka? Nästan, det är typ helt original. Det är en där som är typ RP-bult genom hela motorn nästan. Ja. Bev och staker. Jag köpte insuget. Ja, insug innan jag köpte bilen. Ja, jag köpte hela motorn innan bilen. Ja, du hade så, tänkt att ha i Volvon kanske då? Ja, först skulle jag ha den i Volvo. Men så köpte jag fel motorfäste, jag vet inte varför. Vi hade S14 i huvudet, så då kunde jag beställa till S14. Ja, det är bra. Så bara, köp, vad fan, jag ville ändå så en S14. Och då hade jag planen att börja bygga någonting i den här stilen. Och då började jag snacka med Jesper, då skulle vi förmodligen börja bygga den. Och då hade han i tankarna, varför köper du inte min istället? Typ så jag bara, varför inte liksom det? Ja, men precis. Så det är väl anledningen varför jag köpte den här bilen då. Fungerande koncept liksom, precis. Som är beprövat. Precis. Nu är det ju så här att Suprorna är ju inte kända för att vara lätt att komma in i när det är bur. Nej. Ska vi se hur fort... Ska vi köra en timer här? Hur fort du kommer ut och in i din bil? Ja, fan, vi inspyggs och tröja. Nej. Timern börjar när dörren öppnas. Jag kommer räkna ner här. Det här ska bli spännande att se. Helt oförberedd. Jag ska ta bort ratten bara. Nej. Det räknas det. Ja, den får du ta bort efteråt. Alltså det räknas in i tiden. Det räknas in, fan. Ja, så 3, 2, 1, kör. På med ratten. Av med ratten. Och så hoppa ut igen. Så, det där måste vara ett rekord.
Går det snabbt ändå på ett så stor kille? Ja, men nu är det ju så här att tänk om de sätter den här regeln med Toyota-staget. Då tror jag vi kommer plussa på 5 sekunder på den här tiden. Tyvärr. Ja, det var bra tid faktiskt. Men ja, så får man ju tänka på att man måste ha i det läget om jag skulle börja. Ja, i och för sig, bältena skulle ju egentligen vara på bältena, också. Bältena och vad heter det? Armstrapsen. Ja, det är ju typ bara det. Sen ja. Hinna stänga av bilen och allt sånt. Då ska man hinna med ju om det skulle börja brinna. Eller sätta på brandsläckan och allt sånt. Men jag tyckte nog det var rätt bra ändå. Helt oförberedd. Jag sa ingenting om att jag skulle ge den där testet. Nej, jag har gjort det några gånger förra året. Okay. Testa på lite så man vet lite i alla fall. Okay. Så att man är lite förberedd ifall man skulle... Ja, det är faktiskt bra att vara förberedd på en sån grej. Ja. Det kan ju hända när som helst. Ja, det är ju... Man ska aldrig vara kaxig inom det. Du hade... Vad var det? Är det Samsonas värsting? Det vet inte fan. Eller hur är det? För Samsonas gör ju egentligen inte växellådor till drifting. Det är mer rally. Precis. Men då är ju den här... Jag har hört att man kan få dem specialbyggda. Så jag antar att den här är det då. Det måste den nästan vara, tror jag. Jag tror det, va? Jag tror också. Det var ju något av det som gick sönder förra året. För han på... Jag kommer inte ihåg vilken bana då. För Jesper och Asen. Därför det tog som tid att få hem bilen för mig också när jag hade köpt den. Ja, okej. För att lådan skickades iväg till Dynotech. Nej, till direkt till Samsonas i Litauen, tror du det håller hus. Tror jag var någonstans där, åt det hållet. Så det tog ju några månader tills de gjorde det klart. Allting gick ju på garanti som tur mig. Ja, precis. Ja, det skulle kosta någonting typ runt 20 000. Ja, det var ju jättebra. Då väntar man hellre fan. Ja, så det är Maxxis Pro där, ja. Sen OBP, vad heter det, pedalställ. Ja. Jag vet inte vad det är för handbroms just, men det står det coola också, står det. Ja, precis. Stod det till och med på. Och vad är det? Hela spakstället är ju Samsonas också, ja, där. Precis, ja, precis. Det är det jag ser innan. Ja. Där är det. Hur är det med stolar och bälten? Är de godkända för tävling framöver? Den stolen har gått ut för jättelänge sedan, för det tog jag från 740 sedan. Ah, okay. Så det enda jag ska byta ut, det är stolen. Ja. Som jag kommer köpa nu med öron istället. Ja, precis. Ja, då blir Jesper, det... Jesper var jätteliten, jag fick inte plats. Men det var specialbyggd för han. Ja, just det. Måttar, ja. Och sånt. Så det är typ det jag ska byta än så länge i alla fall. Så att jag sitter inte jättebra i denna heller. Så det blir väl att måtta och testa några andra. Typ på en med kanske, så testa några. Ja, precis. Det funkar ju att sitta i det nu. Men jag vill sitta lite bekvämt, så att man får in hela röven, om man säger så. Ja. Den här bilen är redan förberedd med släcksystem, såg jag. Ja. Som är på lag nu. I tävling i alla fall. Amen. Men det tycker väl... Det tror alla tycker att det ska vara rätt. Det i alla driftbilar nästan. För. Det borde nästan vara alla driftbilar. Det kostar inte mycket. Jag tror LMR kommer ut med något nytt också till och med. Att deras... De har något släcksystem. Rätt så billigt. Så varför inte liksom? Det kan ju både rädda dig och motorn. Ja, men precis. Och bakmonterad kyl är ju guld värt, kan man säga. Det är, man märker vilken lång tid det tar att värma upp bilen. Det tar längre tid alltså? Jag får stå en stund innan att värma upp bilen. Ja. Det är som också skillnaden med, jämfört med 740. Innan man börjar ut och köra på en bana, hissa upp bilen, lägga i växel, dra lite handbromsen, värma upp lite, fälla bakvagnen och hela drivdynan. Det är lätt hänt att man glömmer det också. Sånt. Mm. Jätteviktigt innan man börjar köra fram upp bilen, kyla av bilen och allt sånt innan man stänger av den också. Sånt. Eftersom det jag köper etanol så måste vi värma upp bilen redigt innan man stänger av den och sånt. Hur får man bort bakluckan? Går det eller? Ja, det var bra. Eller man får låsa på vingen. Man ska upp. Ja, man får låsa på vingen för att få upp den. Okej. Okay. Ja, för just det, Fager byggde ju så jävla häftig konstruktion på vingen här, ser ni. Den sitter ju fast i ramen eller vad man ska säga. Två skruvar och sen en skruv innan. Men jag lossade hela vingen när vi ju bytte det, eller riktade det här bak. Och det hette Jonas Hansen med mig. Ja, just det. Och här har vi en laglig tank också. Plåtförsedd. Måste det ju vara nu med. Ja. Så det är bra. Men framtidsmässigt, om man tänker det här, för jag tänker det är inte optimalt ifall man walltappar. Nej. Har du några planer på att skära upp och göra glasfiberformar? Jag vet faktiskt inte, alltså, jag är inte så jätteduktig inom det här. Sånt. För det finns ju ett team GTDR, alltså. Har ju en Supra,
med helt i glasfiber. Alltså, det kan vara smart att kontakta dem kanske. Kan vara såna, för vad jag vet så har de glasfiber, allting. Alltså, här, och jag har hört någonting om att bilen vägde väldigt, väldigt lite. Den har vägt 1240. Och jag har hört att deras bil vägde runt 1100 kilo. Det är inte roligt ändå. Men de hade också en LS-motor i aluminium, har jag för mig. Ja, det kanske man skulle göra sen i framtiden med det. Jag kan ta kontakt med dem och kanske kolla om de har några former. Ja. Det kan ju faktiskt vara en bra grej att göra. Ja, så då är det typ bara att kapa precis här någonting. Så ja. Bara poppa inte fast dem. Eller ja, precis. Jävlar. Nu jävlar vet du, river istället här. Ja, fan det. Finns det mer? Ja, vi köpte nya fälgar och däck. Ja, däckning som jag sa innan. Till nästa år då köpte jag från Kalle Linnarsson, hans gamla fälgar. Ja, det var därför jag kände igen. Ja. Jag köpte 14 stycken tror jag. Det var en som var sönder som var ju... Vad fan har jag den här sånt då? Som vet han. Den han lånade ut bilen till i Liverpool. Jag kommer inte ihåg vad han heter. Jaha, de körde sönder en fäll där alltså. Ja, det var någon betong. Där har vi den. Den fick du med också. Den fick jag med. Jag lite minne. Det var lite kul. Satt upp på väggen typ. Ja, typ har det som klockan. Något fan. Bra vattenslang runt den och sånt där. Ja, precis. Så i år är det alltså Hultsfred, Mantorp och... Gröndal. Fast hur är det? Gröndal kommer ha två körningar bara? Eller hur är det? Det är ju det här... Jönsson har ju startat en ny tandemgrej som ska vara 31 maj, om jag inte minns helt fel. CSR någonting, Drift Battles. Det är bara tandemkörning. Och sen kommer det vara diskodans. Ja, jag vet inte. Jag vill testa diskodansen, men sen är Hultsfred samma datum, tror jag. Japp. Tyvärr, så jag vet inte hur man ska göra det. Liksom. Jag vet, det var någon som sa att han kommer köra båda. För Hultsfred var ju 2 dagar och diskodans var väl typ 3 dagar. Alltså. Ja, då kan man... Om jag har hört rätt, det står ju på Facebook. Man kör en dag där och en dag där. Full fart. Upp på det. Simon kommer så långt. Kommer första kurva. Ja. Nej. Nej, men det är kul att testa på dem. Är det ju så att Gröndal, vi har ju spelat mycket på, jag sätter Corsa nu, så är det nu vinter, så, eller nu vinter. Det är bättre träning än vad man tror. Ja, ja verkligen. Så det känns rätt god bana faktiskt. Ja. Så det var kul att testa det. Ja, jag tror faktiskt att vi är klara. Fick vi med alltihop? Jag tror, alltså vi har fått med det mesta typ. Ja, nästan allt om bilen. Ja, alltså allting är omöjligt att få med om den här bilen som är gjort egentligen. Men, precis. Men det som är värt att veta har vi ju fått med här. Och så här ser det också ut kan ni ju se här. Här står det ju då. Sprinklersystemet. Och det som är smart i den här grejen som jag tycker fler ska efterta är att kommer en funktionär och springer och bara, oh shit, jag måste döda bilen och bara slänger in handen och drar här, då kommer inte den där åka upp. Det är jävligt bra. Utan då drar han bara mot dem. Tar man sprinklersystemet så måste man knäppa av den här spärren först, vilket är jävligt bra grej att ha. Mm. För jag har hört att faktiskt det har hänt att funktionärer har dragit sprinklersystemet på en bil som inte ens brinner. Det är ju lätt. De sitter så nära varandra. Det får du, ja, jag tycker väl att det är en jättedum grej att ha dem så nära varandra, ja. Men den där spärren var jävligt bra. Ja, faktiskt. Är det Fager som har gjort eller? Ja, är det? Ja, det är det. Ja. Jag har inte kunnat knappt göra någonting alls. Så det ja. Ja, och så det här bromsljus här måste man ju ha. Ja. Den bak gick sönder på... Ja, det ska vi vara här också någonstans, typ i England. Så fast den lär ju inte synas så tydligt ändå, så det är en stor jävla vinge i vägen. Ja, ja. Ni får se lite körningar från i somras, förra sommaren. 2018 då, så inte 19. Ja, precis. Ja, precis. Så, ja. Det var allt för det här garagebesöket. Jag hoppas ni tyckte om det. Så hörs vi mer i sommar, för det kommer mer episoder på den här bilen såklart. Tjena er på er! Tja! Tja!